Varmt välkomna till det här webbinariet om negativ social kontroll och hedersrelaterat våld och förtryck i de nordiska länderna. Ett brännande ämne som egentligen är omöjligt att behandla på bara en kort timmes tid. Vi hade förstås önskat att vi istället var samlade på en vacker plats i Norden och hade ett flerdagars seminarium istället. Men det går ju inte. Så jag tänker att vi får se den här timmen som ett smakprov som förhoppningsvis kan väcka tankar, ge nya infallsvinklar och i allra bästa fall leda till att ni som är med kommer i kontakt med varandra. Och ni alla, drygt 500 personer som har anmält er idag, ni kommer från Nordens alla länder. Ni, en del av er forskar i ämnet, en del av er är politiker. Ni jobbar inom departement och myndigheter, socialtjänsten, polisen, på ambassader, i vården och förstås civilsamhället. Nu har säkert glömt något, men allihopa är ni hjärtligt välkomna. Och ni allihopa har olika infallsvinklar och olika och sitter kunskap i ämnet. Och jag hoppas att ni kommer kunna dela mer av den kunskapen. På samma sätt som man gör på under en bra konferens i kaffepausen, eller den svenska fikapausen som vi säger. När man möter någon annan människa som man tidigare inte träffat men upptäcker att man sitter och brottas med samma problem. Och man till och med, man börjar diskutera och man kanske till och med byter visitkort. Problemet är, hur ska vi få till det då under den här timmen? Jo, vad vi har, det är vår chatt. Och ni ser instruktioner här. I verktygsfältet i nedre delen utav er skärm, om ni rör musen så dyker det upp. Där kan ni välja att, ni har en liten pratbubbla, det är chatten. Och där kan ni skicka meddelanden, ni kan ställa frågor till talarna. Ni kan också posta länkar, de funkar, de är klickbara. Till era hemsidor, till rapporter, till annat material som ni tycker är viktigt. Ni ska tänka på att när ni postar så ska ni skriva, välja all panelists and attendees. Det betyder alltså att det går till alla deltagare och till alla, även till talarna. Annars är det, om ni bara väljer all panelists, då går det bara till talarna. Då, det kan tyckas som att ja, men det var väl inte mycket att erbjuda i den här chatten. Men vi har faktiskt märkt att det där kan funka som ett bra mingel. I bästa fall. Och i chatten så kommer ni möta Caroline Jonsson och Nina Stens. Och Nina Stens, hon är också den som har hand om tekniska. Så ni kan skriva till henne om det är något knas om ni behöver hjälp. Själv heter jag Helena Lagerkrans. Och ni kommer strax få träffa min kollega Kristin Marklund som står bredvid här. Och vi bägge arbetar under Nordiska ministerrådet i ett projekt som handlar om hur de nordiska länderna ska underlätta och hjälpa varandra att integrera nyanlända och flyktingar. Efter Kristin då får vi möta Linn Irene Engemyr Knudsen från projekt Frihet i Norge. Sen är det Dilek Baladis i Origo i Sveriges tur. Och sen Anneli Murakami från Rädd rådgivning i Danmark. Och alla dessa kommer ni kunna ställa frågor till. Jag kommer samla dem och i slutet utav den här timmen så kommer vi ha en frågestund. Och så kort lite mer om det praktiska. Det här webbinariet spelas in och kommer sedan att publiceras på vår webb. Och under webbinariet så har vi, det kan vara lite svårt med de språken på de nordiska länderna, så att, men ni kan aktivera live-textning till engelska. Och det gör ni också i verktygsfältet där nere. Ni trycker på den lilla knappen som det står CC, Live Transcript på. Och sen Show Subtitles. Och vi rekommenderar att ni ställer in det textstorleken på large. Annars blir det väldigt, väldigt litet. Okej, nu drar vi igång. Hög tid för mig att lämna ordet till Kristin Marklund. Ja, hej.
Ja, som Helena sa då, så är det så att vi som arrangerar det här webbinariet, vi arbetar ett projekt som startade 2016 på uppdrag av Nordiska ministerrådet. Och det handlar ju om att underlätta för ett nordiskt samarbete mellan de nordiska länderna när det gäller flyktingar och immigranter. Och det som vi gör är att vi sammanställer kunskap, vi tar fram statistik från de nordiska länderna och sen tittar vi på forskningsrapporter som vi publicerar på webben. Och allt det så kan ni hitta på integrationnorden.org. Och innan vi går in på dagens tema så ska jag nämna ett annat temaområde som vi kommer att arbeta med här under våren. Och det handlar om integration och covid-19 och hur den här gruppen har drabbats efter pandemin. Och det är så att vi gör två olika rapporter under våren i samarbete med Nordregio, som en annan nordisk institution som vi samarbetar med. Och vi kommer att titta både på arbetsmarknaden, hur den har förändrats under den här tiden, under pandemin. Men också kommer vi att titta på några utsatta, segregerade områden där smittspridningen har varit större än på andra orter och lite om faktorerna kring det. Och om ni är intresserade av det så prenumerera gärna på vårt nyhetsbrev. Men idag ska det handla om hedersrelaterat förtryck och negativ social kontroll. Och vi lanserar ett nytt temaområde på webben idag, så där kan ni gå in och läsa reportage. Ni kan läsa mer om de gäster som vi har här idag, men vi har också andra exempel från Norden. Vi har nordiska forskningsrapporter som har kommit nyligen och så vidare. Och jag tänkte gå vidare. Nu, så. Hedersförtryck, det förekommer inom många religioner och kulturer. Hur många som är utsatta i Norden, det har vi svårt att veta, men vi känner till att mörkertalet är stort. Det handlar om kontrollen av kvinnors och flickors sexualitet och det är knutet till kollektivet, det vill säga familjen eller den utvidgade släkten. I fokus står föreställningar om kvinnors oskuld och kyskhet. Och familjens anseende är beroende av flickors och kvinnors faktiska eller påstådda beteende. Och det innebär att det kan räcka med rykten för att en familj ska anses förlora sin heder. Unga flickor och kvinnor kontrolleras i sin vardag och det kan handla om allt från val av kläder, vem man umgås med, om man får utbilda sig för eller om man får lämna hemmet på sin fritid. Men det kan också leda till utsatthet för hot, för dödligt våld och leda till självmord i vissa fall. Och vissa personer kan vara både utsatta och förövare samtidigt. Och det kan till exempel vara pojkar och unga män som tvingas utöva våld eller kontroll av sina systrar eller sina mammor. Samtidigt som de själva kan vara utsatta för hedersförtryck. Vi vet att vissa grupper är särskilt utsatta. HBTQ-personer är en utsatt grupp. Och vi vet också att intellektuellt funktionsnedsatta tillhör en riskgrupp för att drabbas av hedersförtryck. Hedersrelaterat våld och förtryck, det är ofta planerat och det är kollektivt. Det vill säga att det både utövas och sanktioneras av flera personer. Och ibland kan det till och med vara personer som bor i andra länder. Begreppen som man använder i de nordiska länderna, de är lite olika. Vi kan säga att i Norge och Danmark där använder man begreppet negativ social kontroll, som vi också har pratat om när det gäller det här webbinariet. Och det förekommer inte på samma sätt i de andra nordiska länderna. Utan man kanske pratar mer om våld i hemmet eller våld mot kvinnor. Men när det handlar om hedersrelaterat våld och förtryck så kan man säga att man har samma definition av vad det är i de nordiska länderna.
Förra året så tog Nordiska ministerrådet fram en kartläggning som jämför de nordiska länderna när det handlar om lagstiftning, när det handlar om nationella strategier och hur man organiserar arbetet. Och det gjorde man för att man skulle underlätta ett samarbete mellan de nordiska länderna. Och på den här bilden som vi ser kan vi se hur det fördelar sig. Om ni tittar på flaggorna där uppe, så från vänster till höger så är det Danmark, Norge, Sverige, Finland och Island. Det står inte länderna, men ni känner säkert igen flaggorna. Och då kan vi se längst upp där att alla länder, de har en lagstiftning mot våld och mot frihetsberövande, heter det på svenska. Och vi kan också säga att Danmark och Sverige, de har också en lagstiftning mot psykiskt våld. Och alla länder utom Island har en lagstiftning mot tvångsäktenskap. Och de som det står kärnor på, de har annan lagstiftning som man använder sig av, men som inte är direkt riktad till den målgruppen. Barnäktenskap är förbjudet i alla nordiska länder. Och lagstiftning mot könsstympning finns i Danmark, Norge och i Sverige. Skyddat boende och stöd om man blir utsatt, det har alla länder, har man rätt till i alla nordiska länder. Och i Danmark har man också ett par lagar som man inte har de andra nordiska länderna. Dels har man en lagstiftning mot att man inte får täcka sitt ansikte sikte på offentlig plats. Man får inte ha niqab eller burka offentligt i Danmark. Och sen har man något som heter genuppdragelseresor i Danmark, ett förbud. Och det handlar om uppfostringsresor. För i vissa familjer där man anser att ungdomar har vanhedrat familjen, så har man skickat ungdomar till kanske sina ursprungsländer, till olika institutioner då, och som har varit under väldigt svåra förhållanden för de ungdomarna. I Sverige så skärptes lagstiftningen mot barnäktenskap, utreseförbud och brott med hedersmotiv 2020, så det fanns inte med på den här bilden. Den här bilden visar nationella strategier i de nordiska länderna. Norge och Danmark har nationella strategier mot negativ social kontroll, och det har man ju inte i de andra länderna. Man kallar det inte negativ social kontroll. Norge och Danmark har nationella strategier mot negativ social kontroll som inte finns i de andra länderna. Danmark har en strategi mot hedersrelaterat våld, och i Sverige så är det inkluderat i den nationella strategi som man har som handlar om mäns våld mot kvinnor. Danmark och Finland har strategier mot tvångsäktenskap, och Sverige och Finland har nationella strategier mot könsstympning. Om vi då kikar på var ligger då ansvaret i länderna att koordinera insatserna mot hedersförtryck. Om vi tittar där till höger i bild så har vi Island och Finland, och där kan man säga att det ligger på kommunerna och på de frivilliga organisationerna. Det är där utvecklingen sker. Sverige, Norge och Danmark, där har man alltså de här nationella strategierna som implementeras regionalt och ute i kommunerna i verksamheten. Men vi, både i Finland och Island, har vi sett bra insatser som utgår från frivilliga organisationer som jobbar för mänskliga rättigheter. Så det finns också ett stöd i de länderna, och det finns ett intresse från alla länderna att samarbeta mer kring de här frågorna. Och med det tänkte jag lämna tillbaka ordet till Helena. Tack. Får jag ställa en fråga till dig nu? Ja, det kan du göra. Jag släpper inte iväg dig så lätt. Om vi ser just nu i den situation som vi befinner oss nu, vad har den för inverkan på just den här målgruppen som är utsatta för hedersrelaterat våld? Ja, vi har ju fått signaler från olika organisationer i nordiska länderna att just pandemin har nog inneburit att den här gruppen har blivit mer utsatt. Om man inte kan gå till skolan, om man inte kan gå till jobbet, man kanske inte får mobiltelefon hemma, då blir det ganska svårt att söka stöd. Så jag tror att det är en sak som kanske kommer att komma upp här under dagen. Ja. Bra. Nu släpper jag dig. Tack. Men vi kommer kunna ställa frågor till Kristin senare.
Nu är det dags att vi beger oss till Norges sydkust och till projekt Frihet som startades faktiskt utav Linn Irene Engmyr Knutsson. Och verksamheten har spridit sig till flera kommuner, 50 stycken tror jag. Men det började faktiskt med en speciell fråga. Ni kommer strax få reda på vilken fråga det var. Oj. Välkommen Linn. Ja, tack så mycket. Tack för möjligheten till att få snacka om projekt Frihet som jag är väldigt stolt och glad över att få vara en del av. Jag jobbar med flyktingar i Grimstad på en vuxenupplärning och det har varit utgångspunktet för projektet. Alltså projekt Frihet, det är ett verktyg för att snacka om mobbing och negativ social kontroll och det har som hensikt att förebygga både mobbing och negativ social kontroll. Projekt Frihet har utvecklat två olika undervisningsupplägg som är baserat på lovverk, alltså norsk lovverk i och med att detta är en norsk kontext, men också människorättigheter. Och det är baserat på igenkännbara vardagsexempel så att detta är väldigt praxisnärt. Och projektet och det det har resulterat i är ett resultat av samarbete mellan det offentliga, alltså kommunen och frivilligheten. Jag ska säga lite om bakgrund för projektet på nästa sida, på nästa foil. Och bakgrunden var att vi hade utmaningar vid vuxenupplärningen eller vuxenutbildningen i Grimstad, där vi så många exempel på mobbing och negativ social kontroll. Och vi tänkte att detta må vi göra något med, men vad gör man med det? Och på det tidspunktet, detta var i 2017, så fanns det inte några konkreta verktyg att ta i bruk. Parallellt med att vi upplevde dessa utmaningar på vuxenupplärningen hos oss, så var det en del unga jenter i en frivillig organisation som utfordrade mig, som också var frivillig i organisationen. Varför är det ingen som snackar till våra föräldrar? De spurte mig som jobbar på en vuxenupplärning, varför snackar inte dere till våra föräldrar som är på skolan hver eneste dag? Och det hade jag inte något gott svar på. Jag vet inte helt varför vi gjorde det så tydligt i 2017, men jag inviterade då dessa unga jentene in i en projektgrupp, sammen också med män och fagpersoner, så vi var en sammansatt grupp som har jobbat fram undervisningsmaterialet och testat det i olika grupper och skoleklasser då genom hela 2018. På nästa sida så står det lite mer om vad projekt Frihet är för vuxenupplärningen. Och det är alltså helt konkret ett 8 timmars undervisningsupplägg som väldigt lätt kan brukas av vem som helst. Det är en PowerPoint och en vägledare som följer med och det är ment att brukas på en vuxenupplärning och en vidaregående skola, alltså för vuxna minoritetspersoner. Temana som vi idag går igenom är för exempel skolemiljö, social kontroll, rätten till att bestämma över eget liv och begreppet frihet som vi jobbar mycket med. Projektet baserar sig på att vara konkret, tydlig och direkt. Och det är ett viktigt princip att det är jämnbördig och gensidig. Den som brukar eller den som undervisar ska inte stå där som en vit majoritetsperson som berättar nyankomna flyktingar hur de ska uppföra sig. Men vi ska snacka i fällskap om hur vi önskar att vårt miljö, som är skolan för exempel, ska vara. Projekt Frihet utvecklar sig också till att bli Projekt Frihet Ung, som man ser någon på nästa bild. Projekt Frihet Ung är då för ungdomsskola och vidaregående skola. Inte det är inte beregnat för minoritetspersoner mer än det är beregnat för vanlig norsk ungdom. Det är beregnat för alla i en ungdomsskola eller vidaregående. Alltså för 13 till 19 och uppåt. Det är också ett dialogverktyg som har som hensikt att förebygga mobbing och negativ social kontroll. Hvis vi går på nästa bild så må man säga något om varför vi då tränger projekt Frihet. Och några grunden till att man tränger det är för att det finns lite konkret verktyg. Vi ser att det har varit vanskligt att snacka om negativ social kontroll och vi erfarer att det finns det som vi då kallar beröringsangst. Alltså det att man kanske är rädd för att förnärma någon eller göra någon sint eller skapa stereotypier. Därför blev den knaggen vi kunde hänga detta på eller vår väg blev skolemiljö och mobbing. Det blir en måte att ta upp tema på. Och då jobbar vi som att vi går från känt till okänt. Så att vi brukar först det miljö som är fälles för alla som deltar för vi går till kanske vanskligare tema. Alltså vi börjar med skolemiljö för vi då bygger vidare. Vi brukar dialog.
Och projekt Frihet ger möjlighet att jobba väldigt systematiskt. Och det ger möjlighet till att snacka med målgrupper på en väldigt ärlig och öppen måte som ger rum för reflektion och möjlighet till att känna sig igen. Deltagarna som har varit i projektet, de har gett olika responser som man ser på nästa sida, men huvudresponsen har varit stort engagemang. De är väldigt engagerade, de har uppdaterat tema, även om de inte nödvändigtvis känner till begreppen, men de känner igen tematiken eller vad det innehåller. Det vanskeligaste eller det som har varit mest utfordrande att snacka om, som också Kristin nämnde inledningsvis, handlar om sexualitet. När vi snackar om sexualitet i projektet så ser man att man får reaktioner som går från chock och förtvivlelse, kanske över friheten man har i nordiska eller skandinaviska land, till tacknämlighet. Att man ser att det finns lover och regler som beskyttar. Men det är många som syns det är utfordrande, många syns det är helt nytt och det är ganska skrämmande att skulle snacka om högt i en grupp. Men det deltagarna säger är att detta må vi inte sluta att snacka om. Och de spör oss igen och igen, varför har vi inte snackat om detta för? För att man ser att det är ett väldigt, väldigt viktigt tema. I 2018 så hade vi också med oss någon forskare och forskningsrapporten ligger tillgänglig på nästa foil. Det var forskare från Oxford som följde testprocessen hösten 2018 och som pekar på att projekt Frihet är ett unikt tiltak som på en konkret måte kan förebygga negativ social kontroll. Den gången så var det kun för vuxenupplärning, men de pekar ju också potentialet till att kunna förebygga hemma eller på andra samhällsarenor. Och det är unikt det att vi har kopplat mobbing och negativ social kontroll. Vi måste självklart också se nu på resultaten. Vad har vi uppnått med detta projekt? Det står lite om resultatet på nästa sida och kanske något av det viktigaste vi har fått till handlar om bevisstgöring. Bevisstgöring både bland deltagarna på en vuxenupplärning eller ungdomar i en ungdomsskola, men också bland ansatte, alltså de som arbetar på skolan. Vi har skapat en möjlighet eller möjlighetsrum som jag kallar det för att kunna snacka om detta tema. Det har bragt ny kunskap om lovverk för exempel eller om vad negativ social kontroll är både till deltagare i undervisningen eller till de som undervisar. Och det stora spörsmålet är ju då om det är mindre mobbing och negativ social kontroll för exempel vid den vuxenupplärningen som jag jobbar med. Och det är ja och nej. Det är inte så att projekt Frihet skapar magi eller ändrar allt omedelbart. För att det är ett verktyg och inte en tryllestav eller en trollstav. Så man måste framdeles jobba, man måste framdeles arbeta aktivt för att förebygga. Men det kan man göra genom att bruka projekt Frihet. Och vi upplever att deltagare nu är mycket tryggare på att fortälla oss vad de eventuellt upplever. På nästa foil så står det bitte lite om vem som kan bruka projektet. Och det kan i utgångspunktet brukas av vem som helst, men akkurat här idag så krävs en certifiering för att ta det i bruk. Det är cirka 50 kommuner och närmare 1500 personer som är certifierade och som brukar det på sin arbetsplats, sin skola, sin organisation. Minoritetsrådgivare i Norge som jobbar i integrering och mångfaldsdirektoratet brukar också detta projekt och är certifierat. Och det är nyttigt både för barnehage, skola, politi och andra som kommer i kontakt med invandrare eller flyktingar. På nästa sida så ser ni nettsidan på projektfrihet.no så jag kan gärna gå in där och få mer information. Och så följ oss på Facebook och Instagram. Så ta gärna kontakt om ni lurer på något. Tack för uppmärksamheten. Tack så mycket. Jag behåller dig kvar ett tag. Jag hann snappa upp en fråga. Kostar certifieringen för kommunerna? Ja, den, alltså kostnaden med certifieringen är utgiftsdäckning. Alltså de timmar som certifisören brukar och då eventuellt resekostnader.
Projektet drivs nu av ideell verksamhet, så att och vi har inte pengar från integrering och mångfaldsdirektoratet eller andra per nå, så kommunerna måste täcka de konkreta utgifterna som knyttes till certifieringen. Bra. Det är många fler frågor här, men jag sparar dem. Ja. Jag vet att du var väl, när vi har talats vid innan, så har du flera gånger sagt åh vad spännande det ska bli att få höra de andra två exemplen. Så jag snabbar mig på och bjuder in Dilek Baladis från Origo. Origo är en unik verksamhet och jag har kollat det här. Det är så, det är en unik verksamhet. Och varför det då? Jo, för man är ett resurscenter där 26 kommuner, Polisregion Stockholm och Region Stockholm, och det betyder i vanligt tal hälso- och sjukvården. Alla de är huvudmän för Origo. Varsågod, Dilek. Tack så mycket. Jag vill också hälsa alla välkomna. Dilek heter jag, som sagt, och jag vill också tacka er för att ni har bjudit in oss så att vi kan utbyta erfarenheter och kunskaper med varandra. Ja, då ska jag börja berätta direkt om Origo. Origo är ett resurscentrum mot hedersrelaterat förtryck och våld i Stockholms län. Det är Operation Kvinnofrid som tog initiativ till Origo för ungefär 8 år sedan när vi startade som ett 3-årigt projekt. Och Operation Kvinnofrid då är ju en samverkansplattform mellan olika myndigheter som alla har gemensamt att de ska verka för ett samhälle fritt från våld. Så att vi startade som ett 3-årigt projekt och fick med oss alla 26 kommuner i Stockholms län och Region Stockholm då, hälso- och sjukvården, och Polisregion Stockholm som alla tillsammans är våra huvudmän. Och det innebär ju då att alla är med och finansierar Origos årliga budget. Och när man har många huvudmän så blir det inte så dyrt för någon. Men det betyder ju också att vi har ett stort upptagningsområde. Så. Vi kan gå över till nästa bild. Och där kan vi väl bara summera vad vi har för uppdrag. Vi ska erbjuda stöd och rådgivning till ungdomar som begränsas av hedersnormer här i Stockholms län. Vi erbjuder också konsultation i enskilda ärenden till olika yrkesgrupper i Stockholm. Så hit ringer det alltid från lärare, socialsekreterare, barnmorskor och poliser. Så fort man känner en viss oro för någon ungdom och hur man ska gå vidare kanske inte alltid är så enkelt. Då har man möjlighet att ringa hit. Och vi ska också erbjuda utbildningsinsatser och vi brukar föreläsa och utbilda tusentals med olika yrkesgrupper varje år. Och det ingår också inom ramen för vår budget. Så att allt det här görs så inom ramen för den finansieringen vi gör. Så att alla som ringer hit och efterfrågar våra insatser tar del av våra insatser kostnadsfritt. Och vi som jobbar här på Origo, det förutom jag, så har vi en barnmorska. Och sen har vi en polis som jobbar på halvtid och sen så finns det 5 kuratorer. Så att vi är väldigt unika i det avseendet att det finns representanter från de olika myndigheterna som ungdomarna kan rådgöra med här i våra lokaler. Och det finns en annan sak som är väldigt viktig att nämna med Origo. Det är att vi kräver inte ungdomar på personnummer. Man kan kontakta oss anonymt. Sen är det ju såklart att när de väl kommer hit och vi får reda på mer och mer så har ju vi en anmälningsplikt också. Så att då brukar vi försöka motivera ungdomen och ta hjälp av hemkommunen om det är så att det finns anledning till oro för våld i hemmet. Vi kan ta nästa bild. Vilka är då vårt målgrupper? Jo, det är alla ungdomar som är mellan 13 till 26 år som bor här i Stockholms län. Och det är oavsett sexuell läggning, etnisk ursprung och religion och så vidare som de kan söka stöd. Utan våra målgrupper är just alla ungdomar i den här åldersgruppen som begränsas av hedersnormer. Och den andra målgruppen är som sagt alla yrkesverksamma som möter dessa ungdomar i sitt dagliga arbete. Ja, och då ska jag hoppa över till nästa bild och berätta lite grann om kursen Hedra.
för att försöka inspirera till ett våldspreventivt arbete. Eftersom vi har ett sådant stort upptagningsområde och det finns över 1000 högstadieskolor och gymnasieskolor här i länet, så insåg vi ganska snabbt under projekttiden att vi kommer inte hinna besöka alla skolor. Förfrågningarna var otroligt många och skolor som hade bjudit in oss för att föreläsa för ungdomar ringde igen. Och vi insåg ganska snabbt att vi måste jobba på ett annat sätt. Så att vår strategi och metod är att vi ger utbildning till vuxna i barnens och ungdomarnas närmiljö för att de själva ska kunna föra dialogen med ungdomarna. Så att de får konkreta metoder för att jobba med tjejgrupper, killgrupper och blandade, könsblandade ungdomsgrupper. Och har oss som stöd i bakgrunden när väl ungdomarna kommer fram och berättar hur de har det hemma. Och det vi lyfter under kursen ska det väl tilläggas, det är väl att vi lyfter både hedersnormer, maskulinitetsnormer och jämställdhetsfrågor överlag. Och att de själva får delta i konkreta gruppövningar och sen så får de i hemläxa att gå ut och testa dem. Så att vi inte blir ytterligare en utbildning där man bara sitter och lyssnar och sen så jobbar man på precis som vanligt när man kommer till jobbet, utan vi pressar dem lite med hemläxa. Och då går vi över till nästa bild. Hur tar ungdomarna till sig det hela när ungdomarna är där ute och nej, när de vuxna är där ute och testar gruppövningarna? Det jag kan säga rent generellt är att det finns ett stort behov av att prata om de här frågorna bland ungdomarna. Men vi ser varje år att det är de vuxna som är rädda för att stigmatisera minoriteter och religiösa grupper. Och för att de känner sig lite okunniga på området som inte riktigt vågar föra den här dialogen. Men när de väl gör det och när de får konkreta tips från oss så brukar det gå bra. Och många berättar att ungdomarna efterfrågar flera pass när de väl har gjort övningar med dem i till exempel klassrummet eller på fritidsgården när ungdomarna är. Och jag kan ju ge ett par goda exempel på varför våldspreventivt arbete funkar. Jag besökte till exempel en skola där en av lärarna hade jobbat intensivt med ganska nyanlända ungdomar i en klass. Och när jag kom till skolan och skulle föreläsa så blev jag stoppad av en kille redan vid dörren. Han bara, ja men det är ju du ju, de har jobbat med oss, de har ju varit på kurs hos dig. Och då frågade jag honom vad han tyckte om passen. Och då berättade han faktiskt att han först hade blivit ganska sur när de hade sagt att det inte går att kontrollera om en tjej har varit sexuellt aktiv. Men det hade resulterat i att han faktiskt läste på lite grann och hade ställt en massa frågor. Så hans budskap till mig var, jag har blivit lurad. Jag har förstått att det går inte att kontrollera om en tjej har varit sexuellt aktiv. I en annan skola där jag var hundratals med elever där jag skulle komma i två olika omgångar och föreläsa så upptäckte jag andra gången jag var där att ett gäng killar som satt på en hel rad var där andra gången också. Och då frågade jag dem, jag gick fram till dem och jag sa, hej killar, ni var ju med på föreläsningen förra veckan, ni ska ju inte vara här, ni kan ju faktiskt gå hem, det är er fritid. Och då säger en av killarna, ja vi vet att vi får gå hem men vi vill ha en repris syrran så att vi sitter här. Och jag kan ju säga bara av egen erfarenhet av att leva i en hederskontext så får jag hopp om framtiden när ungdomarna faktiskt vill sätta sig ner och reflektera. Så att jag inbjuder fler vuxna att ta dessa initiativ och det kommer finnas en och annan som säkerligen kommer att bli lite sura, kanske inte välkomnar diskussionen. Och det är ungdomar som ofta då själva har blivit hjärntvättade med de här normerna och att det ska vara på ett visst sätt som ofta blir upprörda. Men om man ser till den stora majoriteten så behöver ungdomarna prata om de här frågorna och de är vår framtid. Så att då får man ta det motståndet och föra en dialog med dem när man har varit där ute, tänker jag. Och sen kan vi hoppa över till nästa bild. Vi ska också hålla i minnet
att segregation och rasism förstärker och göder hedersrelaterat förtryck och våld. Vi kan inte ha ett samhälle där vi inte möts på naturliga vägar. Vi kan inte ha ett vi och dem-tänk. Barn och ungdomar behöver mötas i olika miljöer och inte tänka och tro så mycket om varandra. För vi håller inte med om att lika barn leka bäst alltid är sant. Och då hoppar vi över till nästa bild. Och för att bara säga några ord om hur ungdomar i en hederskontext har det. De här cirklarna finns i min bok som jag skrev när jag försökte lyfta killarnas perspektiv här i Sverige 2009. För att försöka tydliggöra skillnaderna. Och det jag bara vill skicka med er, det är ju att om ungdomar ska våga ta ett kliv och tänka på sina rättigheter och leva sina liv och förverkliga sina egna drömmar, så är det väldigt viktigt att de också känner sig inkluderade in i majoritetssamhället. För att så som det ser ut nu tyvärr så har de ofta ett kollektiv och en grupp som säger du är en av oss, du ska leva som oss och tänka som oss. Och sen så känner de att det individualistiska samhället då, som ofta Norden då består av, inte riktigt står med öppen famn och säger kom du är en av oss. Så att här behöver vi liksom verkligen jobba från båda hållen. Det här är våra barn och ungdomar, det är vår framtid. Det är morgondagens föräldrar, dagens bröder och syskon som vi pratar om. Så att om vi ska få ett bättre samhälle och motverka hedersrelaterat förtryck och våld långsiktigt, så måste vi verkligen jobba våldspreventivt och inte bara släcka bränder. Och sen kan vi ta nästa bild. Och jag vill också slutligen säga då att skapa förändringar i samhället, det kräver resurser och det tar tid. Stora förändringar sker inte över en dag. Men jag tänker förändringen kommer att underlättas när ungdomarna kan få ett självständigt liv med utbildning, när vi arbetar våldspreventivt. Och när integrationsfrågor är högre upp på agendan och inte bara fina ord på ett papper, utan där vi alla engagerar oss och drar vårt strå till stacken. Och så tar vi då nästa bild. Ni är varmt välkomna att höra av er till oss om ni har några frågor. Vi välkomnar ett nordiskt samarbete över landsgränserna. Tack för mig. Tack så mycket. Jag kommer ställa två snabba frågor. De stora frågorna får vi spara till senare. Ska vi se vad jag hade de här. Finns det möjlighet att hjälpa om man ringer från en annan kommun än Stockholm? Ja, vi brukar ju inte vara otrevliga och lägga på luren. Det är klart att vi lyssnar om de ringer. Men vi har ju Länsstyrelsen i Östergötland här i Sverige som har ett nationellt uppdrag dit yrkesverksamma från andra städer kan ringa. Och sen är det nu 4 län i Sverige som är på gång och startar egna resurscentren. Så att det kommer mer resurser kan man säga. Då besvarar du faktiskt den andra frågan, för den var precis det. Planerar man att bygga ut Origo till andra platser i Sverige? Det kommer fler frågor i chatten till dig, men nu är det dags att bege sig till Köpenhamn. Och till vi ska släppa in Annelise Murakami från Red Rådgivning, som är, ska vi se, direkt du får, precis. Där har vi Annelise. Det är en landstäckande rådgivningsinsats med många olika komponenter. Det är en väldigt bred portfölj. Det är hög tid att, det är lika bra att jag slutar prata om ni får höra direkt från Annelise om den här verksamheten. Ja. Tack för det och tack för invitationen. Och vad har det varit inspirerande att höra om Sverige och Norge? RED Rådgivning är en del av organisationen RED Center mot æresrelaterede konflikter. Vi består av 3 organisationer, hvor jeg har fornøjelsen af at være leder af RED Rådgivning, der er placeret centralt i København.
Red Center mot æresrelaterede konflikter består også af to safe houses, hvor vi har et her på Sjælland og et i Jylland. Det, der har været karakteristisk for Red Center mod æresrelaterede konflikter, det var, at det startede som et kvindekrisecenter tilbage i 2005, men efterhånden som Red Center mod æresrelaterede konflikter fik erfaringer med arbejde med målgrupperne, blev det nødvendigt at udvide beboergruppen til også at omfatte mænd, såvel som par. Og det er nok der, hvor vi adskiller os på safehouse-delen og krisecenter-delen allermest. Red Rådgivning var tidligere et projekt under Landsorganisationen for Kvindekrisecentre, men bliver tilbage i 2017 integreret i Red Center mod æresrelaterede konflikter og bliver omdøbt til Red Rådgivning. Og i det følgende, der vil jeg så fortælle om vores formål, hvilke ydelser vi har, og kort beskrive vores målgrupper og lidt om vores metoder og tilgange. Man kan sige, at Red Rådgivnings overordnet formål, det er at være et landsdækkende rådgivningstilbud til unge, forældre og fagprofessionelle. Vi arbejder mod æresrelaterede konflikter og ud fra formålet om at styrke lige muligheder for alle. Man kunne også sige det sådan her, vi arbejder for at understøtte de forhandlinger om frihed, der foregår blandt unge og i familierne, og vi arbejder for at styrke, at de fagprofessionelle er i stand til at identificere og handle korrekt, godt og passende i forhold til, når de møder mennesker, der er omfattet af æresrelaterede konflikter og negativ social kontrol. Vores indsatser er, som Helena siger, ganske brede. Vi har dels en anonym døgnåben rådgivning, altså en såkaldt hotline, hvor man kan ringe til og få råd, støtte og vejledning døgnet rundt. Vi har en anonym brevkasse her, der starter en del af vores kontakt med målgrupperne, fordi at der har man stor kontrol over og anonymitet i kontakten til det professionelle hjælpesystem. Vi har også en fagfolksrådgivning, hvor at professionelle kan ringe, og de kan sågar også ringe anonymt og bede om råd, støtte og vejledning. Og det skal lige tilføjes her, at Red Center mod æresrelaterede konflikter også er leverandører inden for det, der nok svarer til Socialstyrelsen generelt i Skandinavien, inden for noget, der hedder VISU, som er en specialiseret rådgivningsindsats, kommunerne kan rekvirere. Og det er vi inden for æresrelaterede konflikter og negativ social kontrol, såvel som tværkulturelle problemstillinger. Derudover så tilbyder vi jo også rådgivningsforløb for unge, såvel som for forældre. Og vi har fra 2019 et nystartet indsats, hvor vi tilbyder familiesamtaler. Altså når familier oplever, at de har brug for at vende udfordringer i forhold til, hvorledes familielivet skal foregå, så kan man få møder med to af vores rådgivere, som er specialiseret i familiearbejdet. Desværre har corona haft stor betydning for, at det har ligget ganske stille i forhold til det. Vi har også mulighed for at tilbyde mægling, eller snarere dialogisk samtale. Konfliktmægling forudsætter, at der er en ligeværdighed mellem parterne. Det er der aldrig i de sager, vi går ind i det, at de forhandlinger af frihed, som de unge er i gang med, bliver sanktioneret betydeligt fra familien. Men det vi også ved, det er, at det er meget, meget smertefuldt for de unge at foretage disse brud med familierne. Så derfor anser vi det for at være meget væsentligt, at vi kan støtte de unge i disse forhandlinger, og også at støtte familierne i at kunne genetablere en mere hensigtsmæssig og ligeværdig kontakt. Så tilbyder vi oplæg og undervisning som en del af vores ydelse, hvor vi tager rundt i det ganske land og holder oplæg og underviser i, hvorledes kan man identificere, og hvordan kan man handle i forhold til, at man møder mennesker, der oplever æresrelaterede konflikter og negativ social kontrol. Noget af det, som vi i særlig grad
har fokuserat på här igenom de senaste par år, det har varit det att lave outreach-arbete. Alltså kom ut och vara till stede och dela vår viden och vår insikt och våra erfarenheter med de människor som vi arbetar med och om och för. Derudover så har vi också, vi tillbyder supervision externt. Och så något av det som vi också har som är riktigt avgörande i vår portfölj, det är att vi har möjlighet för att tillbyde människor som lever med dessa konflikter psykologbehandling och eller fysisk traumabehandling. Det är så att i åren 19 och 20 där har det varit omkring 180 der har været i psykologforløb, og det har været cirka 40, der har fået den fysiske traumebehandling. Det er et væsentligt og vigtigt supplement, og det foregår i et tæt samarbejde med de rådgiver, vi har her i rådgivning. Og det afspejler sig også i, at vi netop i sidste år begyndte systematisk at evaluere forløbene, og hvor det, der er afgørende, det er, at vi evaluerer med de unge eller med de forældre, der er i forløbet for at styrke deres autonomi, deres agens og også det, at deres mening er rigtig vigtig. Det er ikke det, de har mest erfaring med i forhold til de konflikter, der ligger i familierne. Lidt om, hvor mange der henvender sig til os. Her der kan I se corona, der har været. Vi har oplevet igennem årene en stadig stigning i antallet af henvendelser. Men I kan se, at fra 2019 til 2020, der har vi oplevet en lige nedgang på knap 10%. Og jeg ser frem til det arbejde, I gør i jeres regi i forhold til at undersøge, hvad det har haft betydning med disse nedlukninger. Vi ved fra det internationale miljø, at man har stor bekymring for det, og vi har kunnet se, at der har været de her fald. Det, der har været interessant omkring det, og jeg har også vedlagt nogle slides afslutningsvis, hvor I kan se det, men det er, at det var faktisk den første nedlukning i marts, april, maj, hvor der var mest stille, hvorimod at der havde lidt mere aktivitet herunder den seneste nedlukning. Så der kan I se, hvordan det procentvis har fordelt sig. På den næste slide, der er det inddelt efter køn, og der kan I se igennem de sidste år, det er i overvejende grad kvinder, der henvender sig til os. Der er også mænd, at de udgør små 20% af dem, der henvender sig til os. Og så er der også en vis mængde, hvor kønnet er ukendt. Det kan dels bero på, at det er genderbenders, det kan også bero på, at det er en anonym kontakt, hvor vi ikke har kunne se, hvad køn det her kunne være, der har været i det her. Vores henvendelsestyper tilbage i 2019 i Red Rådgivning, det har typisk handlet om negativ social kontrol, det har været aspekter om psykisk vold, det har været aspekter om at være udsat på trusler. Det kan være i forhold til genopdragelsesrejser, det kan være i forhold til at have fri mobilitet i uddannelse, adgang til venner, kærester osv. Fysisk vold, og endelig det at ville være væk hjemmefra. Det vil sige, omdrejningspunktet er netop de unge menneskers valgfrihed, som har været. Og det I kan se i overvejende grad, det er, at det er de unge, der primært henvender sig til os. Men de fagprofessionelle udgør også en ret stor bestanddel af dem, der henvender sig til os i Red Rådgivning. Måden, vi arbejder på i Red Rådgivning, det er, at vi i alle sager, for at kunne have fokus på ensomhed og tabuisering af et liv i vold og kontrol, så arbejder vi med afsæt i patriark. Altså patriark, det er evidensbaseret risikovurderingsredskab, man anvender i æresrelaterede sager. Det, der er med patriark, det er, at det er inddelt i tre dele, som vi finder er meget afgørende i forhold til at sikre de mennesker, der henvender sig hos os for at sikre deres sikkerhed. Det er, at det er inddelt i henholdsvis karakteren af den æresrelaterede vold. Det er fokuseret på risikofaktorer hos voldsudøveren og sårbarhedsfaktorerne hos
offeret. Det är alltid en bakvedliggande struktur i vårt arbete att ta avsätt i patriark för att ha blick för säkerhetssituationen. Men derudover så använder vi också genogrammet som är avgörande och har blick för att få kortlagt vad är det för en familj? Vad är det? Hvordan är de inbördes relationer, hierarkierna, familjens historik och den geografiska placering och också för att ha en förståelse av familjehistorien över flera generationer. Men det är inte nog kun att kika på individet och familjen. Vi är också nödt till att sätta dem in i en samhällsmässig kontext, varför vi också använder kulturogrammet som har blick för de deltagelsesmöjligheter där ligger för familjen och vad är det för en historia familjen har. När vi omsätter det i metoder så är det att vi arbetar rättighetsbaserat, alltså med ett explicit avsätt i människorättigheterna. Også med de dilemmaer, det innebærer. Vi arbejder empowerment-orienteret for at sikre en strukturel inddragelse af, hvad er det for et samfund, hvad er det for nogle undertrykkelsesmekanismer, og også hvad er det for nogle voldsformer, vi ser, der udspiller sig, og med afsæt i styrkeperspektivet, netop for at sikre autonomien og integriteten hos den enkelte. Nogle af de tilgange, der bliver anvendt, det er mentalisering og så ikke mindst psykoedukation for at kunne give indsigt i de symptomer, som man kan få af at have levet isoleret og alene og tabuiseret igennem lang tid. Det at kunne få lejlighed til at formulere, hvad man har oplevet, erfare, at man ikke er den eneste og erfare, at der faktisk er måder at kunne leve med det og også komme videre er rigtig, rigtig afgørende. Så vi arbejder med det almengørende sigte også. Men det er ikke nok at arbejde systematisk og metodisk i arbejdet med målgrupperne. Det er også væsentligt at arbejde med os som medarbejdere i organisationen. Man kunne faktisk sige, at det er også vigtigt at arbejde med en faglig kontrol i medarbejdergruppen, for at kunne sikre, at vi kan give den bedste hjælp. Eller i hvert fald prøve at sikre, at blive så gode som muligt, men også at kunne reflektere. Vi arbejder dels med supervision. Det er jo dels for at afprivatisere dette arbejde, men det er også for at etablere en gensidig faglig funderet gruppekultur, og også for at sikre, at den faglige viden, vi arbejder med i organisationen, bliver sat i anvendelse. Så det er altid forestået ved fagligt specialiserede psykologer, der forestår den supervision i gruppen en gang om måneden. Så har vi ugentlige teammøder, hvor vi som et fast punkt drøfter sager, og hvor vi anvender en model, et refleksionsredskab, der hedder social analyse og handling, hvor at fokus er rettet mod at styrke den faglige undren, såvel som at sikre den rådgivningssøgendes perspektiv. En generel erfaring i socialt arbejde, det er, at det kan være meget, meget nemt at tale om de problemer, mennesker lever i og har, men man skal også tale med dem om, hvordan man kan komme videre. Det er en del af det, som redskabet søger at sikre. Så har vi også som noget nyt, og det er en af de positive ting, der er kommet ud af corona-perioden, det er, at vi er begyndt at arbejde med medarbejderdrevne oplæg, som har til formål, at vi gennemgår de temaer, som vi møder i vores arbejde, men også for at sikre og vidensdele vores praksiserfaringer og det vidensgrundlag, der ligger til grund for det. Så har vi også månedlige faglige udviklingsfora, hvor vi dykker ned og kigger i noget, et tema, et emne, som der er aktuelt og som har betydning for vores arbejde. Det kan for eksempel være, at der er kommet en ny rapport, som vi får lejlighed til at drøfte og sat i relation til vores målgrupper, men også specifikt og generelt i forhold til feltet socialt arbejde. Og endelig så er der i Red Center et internt opkvalificerings- og efteruddannelsesforløb for hele centret, så vi kan sikre det. Det her, det var ganske kort om, hvorledes vi søger at imødekomme de omfattende problemstillinger, som vi ser i målgruppen blandt de 2.000 henvendelser, vi i gennemsnit får på et år. Noget af det, der har været det, der er vigtigt for os i vores arbejde for at kunne styrke almengørelsen, for at kunne styrke de mennesker, der henvender sig, deres autonomi
och deras agens, alltså deras handlerum, det är netop det här med att vi delar vår viden och vi delar vår erfaring. Och här där kan ni se några av de citater vi har sett från människor som har varit hos oss. Och det, jag tänker det upp i vänstra hjörne i verkligheten uttrycker mycket klart vad det är vi önskar att bidra till. Och det är en ung som är i förlöp hos oss, som i förbindelse med evalueringen säger att för jag fick kontakt till Red Rådgivning, där hade jag inte fått ett språk för det jag är i. Det har jag fått nu. Det betyder att jag förstår mig själv bättre, men också kan förklara mig själv över för andra och tör och be om hjälp. Och det är det där är avgörande. Avtabuisering och stöd dem i och kunna tala omkring det och stöd dem i deras förhandlingar om frihet. På de följande slides där kan ni se våra olika publikationer som är målrettet fagprofessionella och som är målrettet unga. Vårt material är målrettet föräldrar. Och vi har ett självständigt site till netop föräldrar för att de kan rätta kontakt till oss. Här ser ni några av de videor och kampanjer vi har lavet. Den till vänstra är omkring genuppdragelsesresor. Den till höger är omkring kontakten till familjerna. Ändligen har vi, prøver vi oss att vara synliga på de sociala medier. Ni är mycket välkomna till att följa oss och se oss på henholdsvis Facebook, Instagram och LinkedIn. Och vi har in imellem kampanjer på Snapchat också. Här är vår hemsida. Och så vill jag säga tack för uppmärksamheten. Stort tack själv. Nu är det, har jag sett att det händer mycket i chatten och jag, tiden går. Jag sätter igång med en gång. Jag kan börja med dig, Annelise. Och jag vill att ni andra slår på era kameror och ert ljud. Allihopa, är ni där? Där kommer Kristin. Och där har vi Dilek. Och Anna. Bra, nu är vi med. Annelise, du får en stor fråga. En svår fråga. Vi vet att vi har många politiker med oss idag. Vad är ditt budskap till dem? Du kunde gott ha givet mig en förberedelse till det. Jag tänker att budskapet till det politiska system, det är det här med att tänka i att vi är alla medborgare. Att vi arbetar ut för några människorättigheter, hvor vi ställer människan föran staten. Och att deras politiska utfordring, det är lige precis hur man ska balansera den ena sidan individets värdighet och på den andra sidan samhällets bästa. Och när vi kikar i det konkreta arbete vi har här i Red Rådgivning, så kan vi ju se att det ligger några utfordringar, några dilemmaer i hur säkrar vi barnets rättigheter och hur säkrar vi oss familjens rättigheter till att vara familj. Och det är några oavklarheter som vi är nöd till att fördypa oss i. Och det pågår riktigt mycket gott arbete, men det är där man som politiker, tänker jag, må vara mest engagerad för hur får vi säkrat en likvärdig reell deltagelse hos alla. Tack. Ni andra får ta ordet när ni känner att ni vill. Jag ska ha en konkret, ja, svårt att välja alla frågor. Jag kommer göra så här, om jag inte hinner med så kommer jag se till att talarna får besvara dem och ni som är med deltagare får dem skickade till er. Men vi tar, flera har nämnt den nuvarande situationen. Jag såg resursteam Heder har en 15% i nedgång i ärendena. Hur gör ni nu i den här situationen? Hur har ni ställt om er arbete? Vad är era farhågor? Ordet fritt. En av huvudutfordringarna för oss är att den gruppen som vi jobbar med är ganska lite digital. Så att vi kan inte bara omställa oss till att vara på ett digitalt verktyg. Vi tränger att vara mer konkret till stede. Så vi har på något sätt utfordrat någon av de begränsningar som har blivit gitt med covid nu och prövat att vara till stede. Alltså det att ringa folk eller att möta folk där hvor vi där var är ni då? Ja, hemma. Alltså vi möter folk hemma eller vi möter de och går tur i en park. Men vi ser att det nyttar inte att bara vara tillgänglig på digitalt verktyg och det nyttar inte bara att säga att de ska ta kontakt med oss. Vi måste också vara tillgänglig och på för att möta de som har behov. Dilek, vad tänker du? Ja, vi har ju försökt anpassa oss också.
Vi har inte haft någon märkbar nedgång, men inte heller en uppgång under pandemiåret. Trots att det blev lite kusligt där ett tag när telefonerna tystnade precis i samband med pandemins utbrott. Det vi har gjort är att vi har gjort annonseringar riktat till ungdomar i Stockholms län på Instagram med jämna mellanrum och informerat om att vi finns. Så att vi har fått lite mer mejl på Fråga Origo där man kan mejla helt anonymt. Men den vanligaste vägen till Origo är genom tips från vuxna i barnens närmiljö. Så att vi försöker påminna vuxna där ute om att vi finns här som stöd både för dem och för ungdomar kontinuerligt. Och påminna om att vi finns här. Det är vad vi kan göra. Så. Men det är svårare för skolan att upptäcka barn och unga som begränsas i dessa tider, tänker jag. Så att vi har sett en viss nedgång från skolpersonal som har kontaktat Origo för att få konsultation i enskilda ärenden. Så att det här med distansundervisning är inte så bra för just våra ungdomar. Och vi kan väl säga att cirka 25% av våra ungdomar som redan var väldigt begränsade upplevde när vi gjorde en liten tempo hur det ligger till. De upplevde att både kontrollen och det psykiska våldet har ökat under coronan. Så det är 25%? 25%, och det är framförallt gymnasieungdomarna som har haft distansundervisning som har uttryckt det här till medarbetarna här. Kuratorn och barnmorskan. Tack. Nu är klockan så mycket. Men jag tänker ta mig friheten att ställa en omöjlig fråga till er alla. Okej. Okay. Dilek sa att vi skulle vara positiva. Du trodde på framtiden. Vi vuxna skulle våga ta frågan. Men vad behövs? Mer forskning. Mer pengar. Större politisk fokus. Super kort och supertydligt. Varsågoda. Jag syns Dilek sa det väldigt, väldigt bra i stan. Hon sa att vi måste jobba för båda håll. Att vi måste tänka både individualistiskt och kollektivistiskt. Det är inte ett ansvar bara för det offentliga eller för de som är berört. Men det är också ett ansvar för alla. Så vi måste tänka helhetligt, som Annelise också sa. Och så måste vi ha pengar till att göra jobben. Det kan inte vila bara på frivilligheten. Det måste också ges pengar till det offentliga. Så att man kan få till ett gott samarbete helhetligt och på tvärs. Ja, jag kan väl bara kort säga att vi måste släppa på tanken att jobba akutstyrt tills det blir akut. Utan vi måste tänka från att barnen föds till de blir äldre, hela ledet. Vi måste jobba med våld i nära relation, maskulinitetsnormer. Det finns också många killar och pojkar och unga män som mår dåligt av dessa patriarkala strukturer. Vi behöver ha dem med på tåget. Och det här kräver resurser. Och vi måste också hjälpa ungdomar som vill ta klivet att leva sitt liv som de själva önskar. Att få ett långsiktigt stöd. Inte ett tillfälligt skyddat boende, utan att vi tänker långsiktigt. Jag är mycket enig. Det som jag tänker är riktigt, riktigt avgörande, det är att vi ska bli klokare nu på vad är det egentligen som gör att vi ser de här mycket våldsamma problematiker folk ser ut. Det vill säga att vi ska ha forskning in och vi ska ha något praxisbaserad forskning. Det är heldigvis goda tilltag på det. Så något annat jag syns är väsentligt. Självklart mer pengar, ökad tillgänglighet. Det är riktigt viktigt och också indrage utbildningssektorn ännu mer. Jag syns det var mycket inspirerande att höra Sverige och Norge den måde i väsentligt tättare på den måde. Något annat jag syns det också är riktigt, riktigt avgörande. Det är dels att arbeta med det där könsförståelserna och volden, arbeta emot det, men att indrage de målgrupper som vi talar om och som vi arbetar med. Det är i verkligheten, hvordan kan vi få indraget dem och hvordan kan vi kvalificera de insatser? At det tänker jag må vara vägen fram, liksom vi har sett det utvecklingsmässigt i förhållande till andra sociala problem. Stort tack. Jag kan säga något från ett kanske nordiskt perspektiv, att dels tänker jag att vi vet inte hur stor den här gruppen är, och det skulle vara väldigt bra att veta, för den är kanske mycket större än vad vi tror, och då kommer ju också kräva ganska mycket resurser om man verkligen vill arbeta seriöst. Och sen tänker jag att det behövs ett nordiskt samarbete förstås, det är det vi jobbar med, men vi har till exempel haft kontakt med Island som inte haft så mycket stöd och som efter det här så vill komma i kontakt med andra Norden, och jag vet att det finns ett sånt intresse även från andra länder. Jag avslutar där. Stort tack till er.
Och ni alla som deltar, ni kommer höra av oss. Vi kommer skicka presentationer och vi kommer svara på de frågor som inte vi har hunnit ta med ännu. Varmt tack för att ni deltog.